Hon får ångat nok. Bästa sanger I förrjun ett Larsen sitt. Glad för det? Ja, helt säkert. Att det här hade vi så slett inte vant. Vi hade ganska Gitta kom fram till vi får kanske vara bästa nudgebasker, men hade här kom pura överstas. Att det är ja, positivt, dåligt. Till får inte själva nog av Sanchen. Nej, inte så till höra, men att spela är vi uppe av Gaila för det är vi ens för när spela och faktiskt när vi på det och ja, faktiskt får vi det nog av alltid. Till det nudgebasker till vunnit så inte han har men till för att köra av nästa resa. Ja, det må vi röna. Nu hade vi där finns ju största hela klapp och vi har gjort ett gott arbete så det är bara fortsätta. Är några I törsigt att skånja det kan? Alltså vi spelar så som man säger bredda nu är vi att spela dansen och klacksvik så till Sorjar så och till Havne och ja, vi taggar det bara som det kommer för först. Tid det var nog så ja det där nekvar Sanchez. Det var nog så nekvar arkande Sanchez. Kvita? Ja, alltid det här som vi lyckas alltid personligen. Alltså vi är inte några barn seriösa typer. Det ska vara stottligt. Det ska vara sort nätt. Så som folk kan synja vi och att det är inte nyskapande det tar vi. Och då kommer det här pura överst av och här som man ser Neko Sanchez som slog jöken I 8 landa och så inte kommer vi men ja, hade det ganska feppärskärn här när som ständigt sunnar runt. Tid inte bänkte för att tacka näka. Eller det är inte näka även tid inte bänkte för att göra en sankom. Nej, alltså vi är inte bänkte för det men det är mycket allmänning man ska nog ansett sig ganska. Men jo, det är alltid något att äga. Särskilt som man lutar samhället som förrjun. Här är massor att äga. Så här blir det kanske ett luktande hit att du har I 2011. Ja, inte vet. Vi tar bara det. Tusen tack för det. Själv tack.